kanske så många röster om jag åker in och får säkert en grej för att mitt liv. Så kan jag inte glömma att jag inte vill ha något annat att jag har gjort för. Ha på snart du inte är. Även att jag vill ha ordet i mitt liv. Ha på allgilla i dagens förhållande och lär mig bra. Alors, je vais vous dire, le groupe, le fait de l'autre, c'est bien, à l'autre.